Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska kanalen. Nu ska vi dricka Three Hearts 7,5 strong lager. Hopp, vad händer nu? Det är så här, jag gjorde någon julspecial och då testade jag Three Hearts någon juledition. Och sen var det någon som sa, du har inte testat Three Hearts extra strong? Nej, det är kanske inte en slump heller. Så den har efterfrågats. Så den har stått där i kylen i... Nej, inte ett halvår, men jävligt länge nu i alla fall. Och sen i åtminstone 3 månader har den stått här. Men jag har lov att göra den här, så är det. Det står att jag ska läsa på. Och hur har den vunnit medaljer, står det på min fusklapp. The International Brewing Awards 2019 guldmedalj vid officiella öl-VM. Hur är det möjligt? Ja, okej. Okay. Three Hearts Strong. Hantverksmässig tradition. En ljus, stark bryggd med hantverks... Ja, tjena. Det är Krönelins som brygger den här. Det är en halv liter. 16,40 kostar den på bolaget. Så det är mycket alkohol per tjosanhejsan. Jag har checkat in den här en gång tidigare. Då skrev jag faktiskt... Hör och häpna. Jag checkade in den på 2,25 och skrev, oj, den var absolut inte så dålig alkisöl som jag trodde. Nästan okej. Okay. Vi får se vad jag tycker idag. Det var ju naturligtvis innan jag hade ölkanalen. Så nu ska vi dricka alkislager här. Passar väl bra denna onsdag när jag spelar in. Står den kvar där i bild? Ja. Filtrerad, snygg, bra skum. Det är ju inget att snacka om. Oh, maltigt, lite papper. Men vänta, den där texten har jag läst den. Det är bra. Ska vi läsa den också? Det kommer inte stämma. Ja, men jag ska göra det förresten. Ölet i din hand är en riktig svensk klassiker. En ljus stark lager bryggd på halländsk kornmalt och humle från det kända distriktet Hallertau i tyska Bayern. Hallertau, den klassiska billigaste malten då, eller humlen. De omsorgsfullt utvalda ingredienserna tillsammans med vårt kunnande och tradition ger en perfekt balanserad öl med en maltig karaktär och lätt sötma och fruktighet. Som vanligt brygger vi vår öl direkt till rätt styrka och smak. Det där låter ju bra. Ja. Och när det står sötma, då får jag ju per se lite sådär herpes i örat. Ja, nej, men jag ska inte säga för mycket. Jag har ju sagt att jag inte tycker att det var så hemskt. Tjena. Nej, men det kan jag faktiskt stå fast vid. Det är inte fantastiska öl och det är inget jag kommer köpa och dricka. Men den är ganska frisk och den har inte den här maltbotten som blir det äckliga i starka öl. Den har faktiskt en friskhet. Har jag fel? Nej. Nej. Men den känns inte så stark som den är heller. Den är inte spritig. Nej. Det finns en liten maltsötma, det gör det. Men den är inte alls så jobbig som det brukar kunna vara. Den är trevlig i segmentet, jag måste säga det. Men det betyg jag sa då, 2,25 en gång i tiden. Och den är absolut inte så dålig alkisöl som jag trodde. Nästan okej. Okay. Och 2,25. Kan jag stå fast vid det idag också då? Fast jag gör avsnitt. Det kan jag faktiskt göra. Nu vet inte jag ska inte hålla på att kategorisera såna här starka lagers, för det är ju inte det jag tycker om. Men är det Norrlands djupen, går väl att dricka? Ja, och den här då? Vilken har vi mer? Jag vet inte, jag kommer inte på någon. Nej. Jag har gjort test på Norrlands djup, som ni vet. För det är ju typ det mest sedda klipp jag någonsin har gjort, så att jag...
Nej, men den personen som önskade att han sa att det är hans go-to stark i lager. Om man har det så, ja. Men, ja, den är inte katastrof och jag tänker kanske inte njuta hela vägen av att dricka upp den. Men jag tänker dricka upp den helt utan problem. Inga konstigheter alls. Jag står fast vid mitt betyg. Jag säger det som jag gjorde innan jag startade kanalen. Det vill säga innan 2017 då. Okej, den var absolut inte så dålig alkisöl som jag trodde. Nästan okej. 2,25, 3 hearts strong, 7,5. Tja. Thank you.